Hej allihopa. Du heter Isak Herlitz Ridegård. Du är 19 år och kommer från Stockholm. Du är fullvärdig medlem i föreningen Jag och även nyligen invald i dess styrelse. Och det är det första året du får rösta i riksdagsvalet i år. Och därför är det extra kul att vara här i Almedalen. Oj. Och snacka med politiker och höra vad de har att säga och så. Eller hur? Jag heter Emilia. Och jag heter Kristoffer. Och vi är personliga assistenter till dig, Isak. Och du har gett oss, genom din gode man, har du gett oss tillåtelse att hjälpa dig med det här föredraget. Och ämnet som du skulle vilja ta upp idag är temat tillgänglighet. Och det tänkte vi göra genom att berätta om ditt livspussel, Isak. Och jag tänker att de flesta är bekanta med begreppet livspussel. Det innebär ju att man ska passa ihop livets alla olika bitar. Liksom. Jobb och skola och hem och sådär. Allting ska liksom klaffa alla bitar i vardagen. Och vi tänkte berätta om några situationer från din vardag, Isak, där tillgänglighet, eller kanske snarare bristen av tillgänglighet, komplicerar ditt livspussel. Ja, ett väldigt konkret exempel på det, Isak, är ju dina möjligheter att komma in i olika typer av lokaler i och med att du åker omkring i den här rullen. Och det är ju lite av en förutsättning för dig att du kan just fysiskt ta dig in på olika ställen för att kunna ta del av samhällets utbud av till exempel kaféer och restauranger och så. Och det är ju... Vad gör du? Vad ska du... Puff! Okay. Det är ju inte bara en gång som du har varit ute på stan med någon kompis och tänkt gå in och ta en bulle eller ta en lunch någonstans och sådär. Och ni har fått gått omkring i flera timmar för att bara hitta något ställe där ni båda först och främst kommer in men också kan få plats att sitta. Och ofta så slutar det ju med att du får ta något säkert kort, så att säga. Något ställe som du vet att du kommer in på. Och då gör ju inte du det för att det har stans bästa kanelbulle. Du älskar ju kanelbullar, eller hur? Och det är inte heller för att det ligger liksom precis runt knuten från där du är just då. Vad gör du? Oh. Utan det är ju helt enkelt bara för att du och dina kompisar har precis lika pressade scheman som alla andra och inte har tid att springa runt och leta ställen och fika på och sådär. Ja. Och en annan grej, Isak, som du tänkte ta upp när vi är inne på tillgänglighetstemat är snöröjning. Och det kanske är, vi kanske förtränger det dagar som dessa. Men vi bor ju faktiskt i ett land där stora delar av året präglas av ganska mycket is, snö och hala vägar och trottoarer. Och då, om det liksom inte läggs tillräckligt med resurser på snöröjning och plogning, så har ju du tyvärr ganska svårt att ta dig fram någonstans. Liksom. För precis som för dig så stannar ju inte ditt liv upp för att det har snöat natten innan eller för att det ligger snö på backen, utan du har ju såklart tider att passa och saker att göra ändå. Och jag tänker att det är säkert det är flera här som känner igen sig i irritationen över att det ska ta 3 gånger så lång tid att ta sig fram på vintern. Eller att man kanske helt enkelt inte ens kommer ut genom dörren. Under vintertid. Och då får man helt enkelt hoppas att man har mat hemma i lägenheten så att man klarar sig. Liksom. Ja, kollektivtrafiken, Isak. Det är ju en annan arena där tillgänglighet är högst aktuellt för dig. Du älskar ju
och lyssna på och åka både pendeltåg och tunnelbana. Och du bor i Älvsjö i Stockholm. Och det är lite av ett pendeltågsnav. Det går en massa pendeltåg åt massa olika håll där hela tiden. Så att pendeltåget är ju ett naturligt förstahandsval för dig när du ska ta dig någonstans. Det du behöver kunna lita på då är ju först och främst att hissarna fungerar. Så att du tar dig ner på perrongen när du ska åka iväg. Det är en alldeles speciell frustration också som säkert många känner igen som uppstår när man kommer fram till resmålet och hissarna inte fungerar. För att man är framme vid resmålet, man ska upp och träffa den personen man har stämt träff med eller gå på det mötet som man har inbokat och kommer helt enkelt inte upp för att hissen är ur funktion. Och måste då hitta någon annan typ av lösning, åka bakåt en hållplats och försöka gå upp och sen gå. Det kan bli rätt mäckigt. Du har ju också ett väldigt aktuellt exempel, Isak, på ett totalt tillgänglighetshaveri i kollektivtrafiken från Älvsjö. För någon månad sedan så skulle du ta pendeltåget in till stan ju för att gå på gymmet. Och när du kommer in på stationen och går in i spärrarna så är det liksom byggstängsel kring båda hissarna. Hissarna ner till båda perrongerna. Så då gick du och pratade med spärrvakten och frågade liksom, jaha, vad är det som är på gång här? Och då berättade han att båda hissarna skulle bytas ut samtidigt. Han kunde inte ge någon tidsram för det här arbetet, utan han sa bara att nej, men båda hissarna ska bytas ut. Det kommer ta ett bra tag. Fortfarande så är de ur funktion, båda två. Det finns fortfarande ingen tidsangivelse på när arbetet kommer att vara klart. Så att sen någon månad tillbaks och på obestämd tid så kan du alltså inte nyttja pendeltåget som du bor 3 minuter ifrån. Ja, det är en hel del sådana där grejer, eller hur, Isak? Något annat som har dykt upp på senare år är ju privatiseringen av apoteket. Vilket ju har gjort att det ju har dykt upp en massa olika apotekskedjor. Och det har gjort att utbudet av din medicin, Isak, har ju minskat. För att många av de kedjorna har inte den specialmedicinen som du behöver. Isak, du har ju epilepsi och behöver specialgrejer helt enkelt. Det är inte alla apotek som kan erbjuda det. Så det är inte sällan du får gå till 3-4 ställen innan du hittar din medicin på ett apotek. Och det kanske inte låter som en superstor grej, men det är ju sådana saker som kan sabba planeringen för en hel dag. Och sen så tycker du också att det är viktigt att betona, Isak, att tillgänglighet handlar ju faktiskt inte bara om ren fysisk tillgänglighet, att fysiskt kunna röra sig och ta sig in på olika ställen, utan det handlar ju också om attityder, det handlar om bemötande och liksom en inställning från samhället och från politiken. Vilka personer är det som tas med i beräkningen när samhället planeras, när man organiserar samhället och bygger upp det? Och på det temat så är sjukvården någonting som du gärna skulle vilja ta upp. Du har ju en flerfunktionsnedsättning, Isak, och det har inneburit att du under hela ditt liv har haft väldigt tät kontakt med sjukvården. Du har besökt läkare och legat inlagd på sjukhus rätt många fler gånger än normalbefolkningen eller befolkningen i övrigt eller vad man ska säga. Och eftersom du nu ganska nyligen för ett år sedan fyllde 18, Isak, så har alla de här personerna som lärt känna dig under alla år i sjukvården har bytts ut mot nya personer. Och de här nya personerna sitter inte heller på ett och samma ställe ju. Utan de sitter på helt olika avdelningar på helt olika platser.
Och känslan hittills har väl varit lite grann att de inte kommunicerar med varandra tillräckligt bra. Och det här har ju varit extra aktuellt den senaste tiden för dig med att du genomgick en stor operation för drygt 2 månader sedan. Och ja, det har ju varit tufft liksom på många sätt efter det, tiden efter det. Och när du inte har mått så bra nu efter operationen så, och då vi runt omkring dig har haft svårigheter att tolka precis exakt vad det är som har gjort ont eller vad det är som har gjort att du har mått dåligt, så känns det som att du har liksom bollats runt mellan husläkare, neurolog, ortoped och habilitering. Liksom idel nya personer då, eftersom du nyss har kommit ut i vuxensjukvården, men också som du har upplevt ganska många personer som inte har så mycket erfarenhet av att möta personer som dig. Och det som du hade velat ha, det som du hade behövt nu för att göra det här mindre jobbigt den här tiden efteråt, det är om du skulle kunna ha tillgång till en vårdavdelning som är till för människor med just flerfunktionsnedsättning, där det finns en kompetent och erfaren arbetsgrupp som kan jobba med dig och som kan se att det hela dig liksom, istället för att se till olika små delar av dig. Mm. Och en annan sak som du skulle vilja ta upp, Isak, när vi pratar om tillgänglighet, är skolan och skolsituationen för personer med fler funktionsnedsättningar. När det kommer till den så hade du önskat att det gavs mer resurser till det. För alla har ju rätt till en undervisning som funkar. Och för dig, Isak, innebär ju det främst att du får bemötas av kompetent och utbildad personal som förstår vilka behov du har. Som helt enkelt kan möta dina behov. Och nu går ju du i en skola där du trivs och har det bra och får ett bra bemötande. Men så har ju inte alltid varit fallet. Du har ju verkligen erfarenhet av att bli dåligt bemött i skolan. Och i det fallet kanske det främst handlade om att få irrelevant undervisning. Det fanns inte tillräckligt med specialpedagoger i det fallet, vilket gjorde att du blev extremt understimulerad och tyckte att skolan var skit liksom. Så det känns som att specialpedagogik och bra skolor för alla känns som det måste vara en av grundpelarna i ett tillgängligt samhälle. Ja, för att undvika att bli långrandig här, Isak, så skulle vi kunna runda av och sammanfatta lite grann de olika grejerna som du vill säga. Och du vill ju, alltså för att du ska kunna ha en rimlig chans att få ihop ditt livspussel, så behöver du kunna lita på att du kan hitta någonstans och slänga i dig något om du är på stan. Du behöver kunna lita på att du kommer ner på perrongen och upp från perrongen när du vill ta pendeln någonstans. Du behöver kunna lita på att du kan gå på trottoarerna även på vintern. Du behöver kunna lita på att du får lära dig grejer när du är i skolan. Och du behöver kunna lita på att sjukvården kan se till hela dig och inte bara se till delar av dig. Och till sist så skulle väl du vilja säga, Isak, att du skulle hemskt gärna kunna vilja lägga din röst nu som förstagångsväljare på ett parti som faktiskt ser dig och som hör dig och som kan förvalta det förtroende som din röst faktiskt utgör och jobba aktivt för att samhället ska vara tillgängligt för alla. Var det bra så? Är vi klara? Vi är klara. Jag tänkte att vi kunde ta frågor. Den mån någon har det.
bara säga till så går jag runt med mikrofonen. En landsortsbo kan ju tycka att det är krångligt nog att komma till Stockholm, men det här är ju ettervärre. Men i Hässleholm så är det så att där har man inte anställt på SJ någon tågvärd som kan hjälpa en förrän klockan 9. Och sen går det tydligen tåg som man kan komma på till Malmö utan tågvärdshjälp. Och så att en hässleholmare behöver alltså åka ifrån Hässleholm till Malmö för att ta sig till Stockholm. Och det undrar jag hur många vanliga människor skulle acceptera det. Sen inte nog med det i stan. Så om det är, och där är rätt mycket barnvagnar. Och om det då är för mycket barnvagnar så får den som sitter i rullstol vänta till en annan gång. Det är ju jätteviktigt. Jag har tyvärr inga goda exempel. Det där är ju jätteviktigt. Alltså tillgänglighet är ju för dig är ju det skillnaden liksom på att kunna, alltså rent krasst så är ju det skillnaden på att kunna ta en fika på stan med en kompis och inte kunna göra det. Det är skillnaden att kunna hälsa på en släkting med tåget och inte kunna göra det. Alltså det finns ju hur många sådana exempel som helst. Där vissa saker helt enkelt inte finns för dig att göra. Alltså de blir omöjliga att göra för att tillgängligheten saknas liksom. Några mer frågor? Jag har också lite rötter i Älvsjö och min bror Magnus Andén bor ju också i Älvsjö. Och det här pendeltåget jag tog batteri, nej, det är bara glappa lite. Pendeltåget har ju alltid varit en sorg där och jag vet under ganska många år så visste man ju heller inte om det skulle komma ett gammalt tåg med ett högt insteg och då är det alldeles omöjligt att komma på med en rullstol eller om det skulle komma ett modernt tåg som man faktiskt kan rulla på. Och då vet jag att jag var fråga SJ, vilka det nu är som kör de där tågen, lite olika, men och frågade, finns det någon lista på vilka tåg? För jag tänker att lite planering har de väl ändå på vilka tåg som ska köra den här. Men nej, det fanns ingen lista. De hade ingen aning. Så att man var tvungen att chansa liksom. Ja. Så är det fortfarande. Det är fortfarande så. Ja. Det är fortfarande. Fast det blir väl allt fler nya tåg nu. Så att oddsen är något bättre. Men det är fortfarande en chansning då. Ja, ja, man får verkligen chansa. Så där är det för dig också. Isak. Jag kan ju köra förbi flera tåg liksom. Mm. Så får man hoppa över och ta ett modernt tåg som man kommer på med rullen, Isak. Men och så hissarna som du berättade om. Så att det skulle behövas en aktion, tror jag, just i pendeltågstrafiken. Känns som det är läge för att liksom uppvakta någon eller verkligen göra något med några masker eller något med pendeltåget. Verkligen. Kanske kan vara något som Isak ansvarar för. Det skulle vi kunna prata om och organisera, eller hur? Vad tror du om det? Det vore något, Isak. Får klura på det. Kampen går vidare. Yes. Några mer frågor? Då tackar vi Isak så